Det här är våran smart cover. Med den här blöjbyxan som du har utanpå en tygblöja så kan du reglera längden på blöjan i flera steg. Du trycker ihop den så den blir kortare. Man lägger naturligtvis i en tygblöja och så fästar man den där man vill beroende på vilken midjevidd man har på barnet. Det går också att sätta den omlott.